Ytterligare en tentauppgift att fundera lite över. Den är lite längre att läsa. Det syns, jag tycker om att fotografera så jag försöker få några bilder. Men den här är rätt så bra att tänka på vad händer faktiskt när vi kommer in i glas med reflektansen och transmittansen. Så läs igenom den. Så ska jag lösa den sen. Det blir stressigt förra föreläsningstimmen, så kommer det bli lite lugnare den här. Vi försöker hålla ner takten lite. Men ta några minuter och läs den, så löser jag den och diskuterar vi den. Det kommer också påverka mycket hur man bygger kameror och så vidare. Det är en viktig uppgift. Vi kan titta lite på den. Hur många rutor det ser ni ju. Det syns i uppgiftens titel också, men där är ju 3 glas. Och det reflekterar ju både i framsidan och i baksidan. Och om vi tittar på formen här innan så spelar det ingen roll vilket håll vi går på. Eftersom vi kvadrerar det så blir det här negativt eller inte. Så det kommer att vara samma sak om vi går från luft till glas eller om vi går från glas till luft. Det kommer reflekteras lika mycket i båda fallen. Så vi kan börja med hur mycket reflekteras i en vanlig övergång mellan luft till glas. Bara vi ser när vi kommer in. Vi har R är lika med n minus 1, n plus 1 i kvadrat. Och det här är en sån siffra. Det är en av få siffror som är bra att faktiskt ha en känsla för. Man tappar 4% av ljuset i varje yta när det reflekteras. Det låter kanske lite med 4%, men ett kameralins har 17 linser. 17 olika linser, det vill säga 34 ytor. Då bör man helt plötsligt få ganska stor skillnad. Nu ska vi uppskatta hur mycket svagare den sjätte är. Och som alltid, ni måste rita för att hålla, annars lyckas man inte hålla tungan i rätt mun. Så rita. Vi har en stråle som kommer in. Går igenom alla rutorna. Vi kallar den I0 här. Första ytan reflekterar vi I1. Nästa yta kommer då I2. Det är de 2 första reflexerna, ni ser 1 och 2 där uppe i ljuset. Det är därför lågan ser dubbel ut. För att den är väl ungefär ett par millimeter tjocka. Vad kan ett glas vara? 3 millimeter ungefär. Nästa glasruta har vi I3, I4 och till slut har vi I5 och I6. Vi kommer till det. Men vi tar hänsyn till det här först. Det kommer att studsa runt ljus på väldigt många sätt. Det är det som är nästa uppgift där. Var kommer de här svaga reflexerna 7, 8 och så vidare, var kommer de ifrån? Men I1 i alla fall är bara reflex i den här första ytan. Om vi räknar ut vad I1 så är det lika med R gånger det infallande. Så mycket ljus reflekteras där, och det är det vi räknar ut, ungefär 4%. Vad som sen händer för I2 är ju att först transmitteras igenom den ytan. Där förlorar vi lite. Så först måste vi ha transmittansen, 96%. Sen reflekteras i nästa yta. Det blir R. Och sen transmitteras vi på vägen ut igen. Så T igen gånger vad vi hade in. T kan vi skriva om som 1 minus R. Vi får R gånger 1 minus R i kvadrat. Så mycket har vi I2. Och likadant blir det för varje stråle. Så om vi räknar hur många transmissioner vi har så kommer vi få transmittansen i kvadrat. Vi multiplicerar på det här hela tiden. Och nu vill vi veta hur mycket mindre är reflexen I6. Nu tittar vi 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9. 10 stycken ytor går vi igenom. Så I6 är lika med reflektansen. Den reflekteras ju i den här ytan och den transmitteras i 10 ytor. Så 1 minus R upphöjt till 10 gånger vad som kom in från början. Och det är det här som är förödande. Det är det som tar bort mycket av intensiteten, att det så snabbt blir potenser här. Och vad som efterfrågas är I6 delat med I1. Så vi blir av med reflektansen, den finns ju med i båda. I0 kan vi stryka och vi får kvar, ja, förlåt, det är den här vi ska ha där. Vi kan stryka R och I, så vi får upphöjt till 10, det vill säga 66%. Så det blir ganska mycket svagare bara på grund av, det är svårt att se i den här för den är ganska mättad bilden, men reflexen från bakytan blir 33% svagare än vad den första reflexen blir. Om man går in i ett kameraobjektiv med 17 linser så 34 ytor, så jag kommer inte ihåg siffror, men jag tror man får ut 24% kanske eller något i den storleksordningen har man kvar i slutändan. Vad som går igenom ett treglasfönster, det kommer faktiskt att reflektera bort ganska mycket ljus, så in får man bara 78% av ljuset som kommer. Så vi vill ju ha treglasfönster för att inte släppa ut värme, men samtidigt vill vi inte att det ska bli mörkt. Så där kan man försöka fundera på hur kan man behandla ytorna för att de faktiskt ska släppa in ljuset. Låter det rimligt? Vi kommer att titta på noga här. Just fönster är väl sällan att man faktiskt behandlar, men i fallet en kamera så måste det går inte. Gamla kameraobjektiv fick de helt enkelt lösa med att ha några linser. Men för att kunna komma runt det här så fick man lägga en ytbehandling som gör att det inte reflekterar lika mycket.